Hur mår vi egentligen? Jag är med. Är du? Är du med? Jag är med. Nej, men det är jätteviktiga frågor. Självklart så är jag med. Frågan är du? Jag är med. Är ni? Det här är jätteviktiga frågor. Jag är med. Är du? För mig är det här en viktig fråga. Är du med? Jag är med.